Den gråter om natten av Aleisha Ribalta. Staden bygger fästningar bortom havet och försvarar sig. Inget förmår den. Svinga sina vapen ända till den sista kanonen är tagen. Barbarerna fördelar ruinerna mellan sig. Staden jämrar sig. Det är havets puls. Andhämtningen i tunnlarna. Gråten framför muren. Ett tillblivande av främlingar. Hela staden. Ett skrik hörs i natten som berättar historien. När staden vaknar vet den att havet och tystnaden är mera värda för att någon ska lyssna på jämmen.